Snart kommer vi att förändra SF Bios medlemskap. Namnet Bioklubben försvinner. Nu är man helt enkelt medlem i SF Bio. Men både du och våra medlemmar kommer känna igen er. Det nya medlemskapet innehåller dessutom många efterlängtade nyheter. Som att det är kortlöst. Istället använder man sitt personnummer eller digitala medlemskap. Det finns i appen. Man kan handla med poäng både i appen och på sajten. Dessutom kan man logga in med Facebook, se poäng och medlemsnivå i appen, använda e-biljetter. Det nya medlemsprogrammet har två nivåer. Medlem som är mellan 0 till 1499 poäng. Guldmedlem som är från 1500 poäng eller minst 10 biobesök under ett medlemsår. Såklart har vi sparat det bästa från tidigare, som förhandsvisningar, förköp till utvalda filmer, medlemskvällar och möjlighet att använda intjänade poäng till nya biobiljetter, menyer och nya månadens erbjudande. För att bli medlem registrerar man sig via appen eller på sajten. Det är alltså inte längre möjligt att bli medlem i kassan. De som är medlemmar sedan tidigare behöver skapa ett nytt inlogg genom att ladda ner appen eller gå in på sajten. Så, sammanfattningsvis, om du bara ska ta med dig något om det nya medlemskapet så är det här. Det är kortlöst. Istället använder man sitt personnummer eller digitala medlemskap. Det finns i appen. Man kan handla med poäng både i appen och på sajten. Välkommen till en enklare, personligare och större bioupplevelse.